Kalle, vi gratulerar till ytterligare en seger idag. Tack så mycket. Ja, nu är den röda plåten din.
Ska du behålla den resten av säsongen? Ja, det får jag väl försöka. Det är målet i alla fall. Grattis för oss då. Tack så mycket. Kalle Olsson, Elbrinne Fotoklubb, Hunda MX2. Viktor Seger, direkt inledningen på den här första deltagningen. Platsen, riktigt bra gjort. Och så ska man få ta på foten innan jag skriver fram en ny kalle så kan du hjälpa till sina som bilder. Ja, tjenare Jönsson. Det var ju så att du är tillbaka här på podiumet i andra heatet. Det blir ju en total andra plats idag då. Ja, det har gått jättebra. Jag har svårt att vara tillbaka på riktigt nu och hitta flyt i körningen och så. Så det känns jättebra. Nej, Victor, du hade inte världens bästa första hit, men i andra hitet så var du tillbaka med besked i alla fall. Ja, första hit gick inte alls bra. Jag var bra med starten, men kraschade redan på andra varvet då. Så fick jag inte igång hojen på länge och fick inte alls sin flyt i hitet, så slutade på en 16 plats eller något sånt där. Och andra hit gjorde en rätt så bra start och låg med där uppe hela tiden och hade mycket bättre körning och så jag är nöjd.